Och, ja, jag har den här boken jag gärna ville ha. Ja. Ja, den heter någonting Survivors, tror jag. Jag har inte sånt. Den kan jag hämta. Ja. Tack så mycket. Ta skynda dig lite. Survivors, tror jag. Okej, jag ska titta lite. Ja, just det. Jag satt ju här. Ja. Här har du din bok. Ja. Och glöm inte att följa oss på Instagram. Du vet, den uppdateras en gång om året. Har du mitt bibliotekskort? Jag har inte det. Då kan du få registrera dig i vår anmälningsprocess. Och så kan du få låna boken. Jag går hem och hämtar det. Du får inte ta med dig boken ut om du inte har lånat den. Jag kommer tillbaka. Ja, men ge mig boken då! Du kommer aldrig fånga mig. Ge hit boken. Ge hit boken, du får inte ta med dig. Nej! Och det var så här Långsamme Lars blev kriminell. Långsamme Lars, Långsamme Lars. Han är Långsamme Lars. Kan du hämta den? Nej, du får faktiskt sätta dig själv. Yes. Kan du flytta dig? Jag kan flytta dig lite. Men gud, vilken skön pall. Stol. Åh, oh, nej men gud. Har du kort? Åh, ska vi spela kort? Vad ska vi köra? Ja, jag röstar på Finsjön. Jag röstar på sjuan. Uno. Men man behöver ju Uno-kortlek för det. Just det. Okay. Skitgubbe. Ja, skitgubbe. En annan kortlek. Lys, kan du hämta en kortlek? Men... Och det var så här, låt det lys. Du vill inte här för evigt. Lotalis! Lotalis! Hon är den Lotalis. Varför är Liss så lat? Ingen vet. Ingen vet, ingen vet. Ingen vet. Våga hitta kepsen i ett samhälle! Killa så! Ursäkta, men jag tänkte bara ju köpa den. Ursäkta, förlora. Jag pratar med dig själv. Varför då? Inga hyllor inte tillräckligt organiserade. Det är väldigt svårt att hitta saker här. Ja, ett ögonblick. Tjabba, tjabba, hallå, jag är chefen. Det är samma person, kan du hämta dig själv? Jag är ägaren här. In här. Mm. Ut ur min butik. Ut! Och det var så här Dylan Demus fick ett nervöst sammanbrott. Dylan Demus, Dylan Demus, hur är du, Dylan Demus?